Bra läst av Savac. Häcken kan ställa om. Alexander Fanerud har med sig. Och Oeri, passningen är perfekt. Och Oeri gör vad då? Jo, han gör mål! Häcken har vänt underläge till ledning. Och Oeri i målskytt. Alexander Fanerud har presenterat sig med sin första passningspoäng. Och på nytt är det en väldigt kvick omställning. När Häcken får möjlighet så sårar man sina motståndare på ett svårt sätt. Och Ovoieri gör sitt nionde mål för säsongen. En spelare som bara har blivit bättre och bättre efter säsong. Häcken vinner boll på offensiv planhalva. Och som sagt, då är man som allra bäst. Ovoieri får ju ingen klockren träff. Men riktningen är ju alldeles perfekt. Och titta på Alexander Fanerud. Hur vaket passningen kommer i tid och den är väldigt känsligt slagen. Ovoieri som hade det jobbigt i början.